Välkommen Yasin Mohammed. Tack ska du ha, tack Bent. Väldigt trevligt att ha det här. Ja, det är underbart att få vara här på den här eminenta scenen. När jag förberedde mig för det här så upptäckte jag att du är faktiskt född i Ur i Kaldén. I Irak för moderna människor. Du är definitivt den första och förmodligen den sista från därifrån som jag kommer att träffa. Nej, förhoppningsvis att du har träffat många andra. Det finns många som har flytt därifrån från den trakten. Och kan tänka mig att en hel del har flytt till Sverige och Uppsala. Så kan tänka mig att det finns många andra som du har träffat fast du inte visste om. Så kan det vara. Ja, det kan jag tänka mig. För oss som lever i en kristen miljö så är det Abraham från Ur i Kaldén. Ja, det är exakt. Ibrahim föreställer mig, det står i Koranen. Ja, det står i alla Mellanöstern skulle man säga, religioner. Abraham, fadern till de här tre religionerna. Ja. Och på skolan så åkte vi i utflykt till just det området. Och så någon guide visade, här bodde Abraham. Det är en stor stark upplevelse att kunna se, oavsett om det är sant, ja. Om det där vetenskapsbevisat eller icke. Men själva platsen bevittnar att det har funnits någon historia här, ja. Som har spridit sig runt omkring i världen och burit på, ja. Många fina saker. Bär du på den historien på dina axlar i någon mening? Ja, det har blivit ett centralt tema i för mig de senaste åren. För att undersöka både min egen identitet, min egen existens, min egen historia och vad det har blivit av det. Vad är det som jag har burit på själv och vad är det jag har fått via min mamma eller min pappa som härstammar från just den tiden. Och kanske ännu längre bort från tiderna som är tidigare än Abrahams tid. Det är någonting som är mycket, mycket spännande att kunna bara tänka på. Ja. Det är på något sätt upphör tiden. Ja, jag förstår det. Du kom till Sverige, du flydde helt enkelt från Saddam Husseins Irak. Ja, ja. Ja, det tog lite längre omväg innan jag kom till Sverige. Först var det Rumänien, Jugoslavien, Grekland och sen Sverige. Okay. Så det blev lite längre omväg. Ja, det var trevligt att komma direkt hit. Så. Ja. Grekland nämnde du. Mm. Grekland spelar väldigt stor roll för dig, har jag förstått. Ja, det är en fin plats att vara på. Därifrån kan jag beskåda mitt liv lite mer tydligare än vad jag kan se det här. Här försvinner jag och försvinner mitt tänkande i de här vardagliga förpliktelserna och vardagliga sysslorna. Sen har man bott i en lägenhet många år så samlas massa saker som är onödigt att ha. Däremot är i Grekland så har jag absolut ingenting. Det mest nödvändiga, säng, bord, stol, en blomma. Och så kaffekanna, så finns det ingenting som stör. Okej. Men i Grekland så har du också mött en rad flyktingar och det har påverkat dina senaste böcker väldigt starkt. Diktsamlingen Vittnen till meningslösa händelser och sen den prosabok som du gav ut häromåret tillsammans med Jan-Henrik Svan. Ja, ja. Ja, det fortsätter påverka mig. Jag försöker nu avskärma mig från den erfarenheten för att kunna gå på djupet med andra erfarenheter. Men den förföljer mig, den här erfarenheten. Det är stark i vår modern tid. Hela den här rörelsen med flyktingskapet och människor som flyr från sina egna platser, från sina hem och söker sig till någon annanstans. Det kanske har funnits också sådana rörelser tidigare i tiden i sådana omfattningar. Men just i min tid så har jag inte sett det i sådan omfattning. Och när jag har sett det så har det här drabbat mig väldigt, väldigt djupt och fått mig att tänka på vad är det för liv vi har. En sista punkt. Innan jag helt överlämnar ordet till dig.
Nämligen, du fungerar som översättare också, både till arabiska och från arabiska. Jag har det privilegiet. Jag har fått det privilegiet som en uppgift från någon okänd makt i vårt liv. Översättarna har egentligen, det är en stor uppgift för människans, för människans utveckling och människans välmående. Det vill säga, utan översättning, utan tolkning av tidigare eller av någon annan samtida, så finns det nästan ingen utveckling, skulle jag kunna påstå. Ordet är ditt. Tack ska du ha, Bernt. Tack, det är underbart att få vara här på den här scenen. Och jag ska läsa ur en kommande bok som jag inte läst tidigare någon annanstans, så det blir premiär för de här dikterna nu idag. Och boken har det namnet, det titeln, Uppror mot ingen. Vid det som sades var Abrahams boning i staden Ur, stirrade jag planlöst i horisonten bortom öknen. Förnam jag ett större minne. Ännu en häckningstid till, om än med fördröjning, stiger saven i syrenhäcken som besvärjelse, och under jorden mångfaldiga sina gåvor till myllan. Vindrankor blöder i snö oväder, och i trädgårdsmästarnas munnar blommar tystnad. Sången tonar upp sig fåordig i koltrastens strupe, som syner under en skensömn. Sjuka vindar drar mellan husen och välter ett och annat fruset ögonblick. Obefintliga ansikten överger gatan och flyttar in. Så ändrar de samtalsämnet runt din bädd, från död till liv. Så breder tomheten ut sig mellan raderna. Ett landskap utan horisont. Det är en ny dag. Till gamla sår satta i lera ter sig ljuset i mitt inre. Din mun kippar efter en bild av dig. Dina drömmar ristningar. Din röst ett frö fångat i is. I din hörsel sjunger en enda årstid. Fast i klyftan mellan språk och verklighet flimrar ditt hjärta. Mina händer vet inget. Mina händer lider därför min okunskap. Alltjämt mot galna trakter. Mot hägring och oväder, mot din åtrå till evig sömn under ett täcke av gräs. I mitt inre ser jag tecken besmittade av glimten i ditt öga. Mina händer uppfinner sitt eget lidande. Mina händer är naiva. Min utgångspunkt ett par övergivna skor. Till mig ter du dig med syner. Din andedräkt, min näring. Vem kan förbrå en människa? Dina händer vind. I dödliga gränser vilar din tillblivelse. الجبال تنصت إلى أنفاسك والسحب تطيع
sautek il-khafi. Varje gång rör du vid mig, söker jag dig i dig, i trädgårdar du minns. Dina händer strör bort mina händer, som vore de sand. Dina revben skavar mot mina uttorkade revben. Vittring. Är den som älskar mig nu så hett, är den samma som jag såg en sval augustinatt. Jag inbillar mig att sandstormar över milsvida vatten ännu blåser i dig. Att du ännu är ett land i land, en palmskog innan skördetid, en koltrast, en sång som slant ur historiens händer. Hur kan man överskrida det man inte känner till? Matt ljus beröver ruiner och trädgårdar sina konturer. Sekunderna, en spindels gång från oklarhet till oklarhet. Din sommarnatt, en utdragen gryning. Varken vår eller höst omfamnar dig med en gunst. Inom dig härjar inget paradis. Vid trappuppgångar skönjer mörkret likgiltighet, på sluttningar med lidande. Vinden antar en människokropp med vingar, och jag tycker om det. En trollslända från annan syndaflod korsar ditt medvetande. Thanasi, Thanasi eller Spiti, Oshi, Dethello. Dina läppar varslar. Märkliga blommor slår ut. Som vore tallskogen ett tempel. På tå går människor mellan träden. Friheten klär oss. Salt och sniffningar. Krukor fyllda av allt som ett språk inte förmår att slå rot. Hus som hägrar. Spresser som hopar sig för att skugga en grav. Pigment och cellulosa som hämmar en människoröst. Bilderna som kliver din sömn itu. Vi äger inte våra bäddar. Våra bäddar äger inte us. Våra bäddar äger inte oss. Vi är en klangbotten kommen ur en gatsten i framtiden. Dina flackande ögonglober antyder en våldsam dödskamp. Sjöar och regnskogar lossnar som ur din kropp. Mot den upprivna jordskorpan ropar du och får tillbaka en tom blick. Tack Yasim. Tack för att jag själv. För de som missade så, så den diktsamling som du gav ut som berör flyktingfrågan, den heter alltså Vittnen till meningslösa händelser. Och prosaboken som du har skrivit tillsammans med Jan-Erik Svan, den heter Marias taverna. Mm. Och mm. båda tilldrar sig i grekisk miljö. När hoppas du att din nästa bok ska komma? Jag hoppas till våren. Nu ligger det hos förlaget och så väntar jag på redaktörens kommentarer och ser ja. Om det är något. Har du bestämt titel också? Titeln heter än så länge Uppror mot ingen. Uppror mot ingen. Och det
tycks som om det finns en konsensus om att det är bra titel. Så jag kommer att behålla den titeln. Okej. Okay. Mm. Tack för idag. Tack själv. Och lycka till i din nya grekrasvistelse. Tack ska du ha. Tack. Det kommer säkert bli några dikter till din kommande uppläsningen på den här scenen. Jag förstår det. Ja. Stort tack Bent för att få vara här. Jag önskar alla tittare och lyssnare sen en fin höst och fin vinter. Bortom allt vad som händer runt omkring oss. Tack. Tack själv.